Den består av 8 jurygrupper som representerar länder som tidigare har varit bra på att belöna Eurovision-vinnare med höga poäng. Det vill säga, de har väldigt god smak. Och deras uppgift är att hjälpa oss såklart att ta fram en vinnare här ikväll som också har en chans att segra i Eurovision i Liverpool. Och när vi får kontakt med varje lands juryrepresentant så är poängen 1-7 redan utplacerade på tavlan. Och sen efter det så får vi alltså 8, 10 och 12. Och det första landet som ska få dela ut sina poäng, det är Kroatien faktiskt. Zlata Myk. Hello, good evening. Hello, good evening. Hey, hey, Sweden, and greetings from Croatia. We are really enjoying this. This is our first time participating in this international jury, so thanks for having us. We are really appreciate it. You're welcome. May we have your points, please? Yes, sure. 8 points go to Tattoo by Lauren. 10 points go to Royals by Paul Ray. And finally, 12 points for 12 points de Croatie go to Mer av dig by Teos. Teos med Mer av dig får alltså 12 poäng från Kroatien. Thank you very much. Vi går vidare till Österrike. Guten Abend, Österreich. Wie geht's? Guten Abend, danke gut. Thanks for having us. You're welcome. We're very interested in your points. Yes, the Austrian jury has voted. And the 8 points go to Air by Marcos and Martinez. 10 points go to Royals by Paul Ray. And now, 12 points. Go to Tattoo by Loreen. Loreen med Tattoo får alltså Österrikes 12-poängare. Det tackar vi för. Danke sehr. Nu går vi vidare till nästa land och det är inget mindre än Lettland. Och Janis Petersons, good evening. Hello. Hello. Hello, nice to see everybody in the wonderful arena. Can we make some noise? Make some noise for Latvia's point, please. Awesome. All right. Okay, we have made the judgment, and we will go with 8 points to Air by Marcus and Martinez. Pew, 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 pew. And in this wonderful show, there are no losers. All the songs were great, but our 10 points go to Where Did You Go by Kiana. And the moment that we've all been waiting for, 12 points go to, make some noise, because it's Tattoo by Loreen! Loreen med Tattoo för sin andra tolva av Lettland. Thank you very much. Vi går vidare till Belgien och Birgit Simal. Good evening. Bonsoir. Good evening. So many great choices to make, but we had to choose. What a treat. Yes, may we have your points, please? Our 8 points. Yes, our 8 points go to Royals by Paul Ray. 10 points go to Air by Marcus and Martinez. From Belgium go to Tattoo by Loreen. Loreen får sin tredje tolva från Belgien där. Och vi ska då åka hela vägen ner i Medelhavet till Malta faktiskt. Gordon Bonello. Hello, Gordon. Hello, Sweden. Hi. Hello, Sweden. Leila Taiba from the sunny islands of Malta. And our 8 points go to Royals by Paul Ray. Our 10 points go to Air by Marcus Martinus.
And our stars are aligned with yours, Lorraine. 12 points go to the tattoo by Lorraine. Solpoäng från Malta till tattoo med Lorraine. Tack för det. Då ska vi resa längre bort, kan man säga. Land nummer 6, det är Australien. Dale Roberts. How do you do? G'day, Jesper. G'day. Congratulations on an incredible show. We absolutely loved it. Thank you. Thank you so much. May we have your points, please? Of course. The Australian jury give our 8 points to 6 Feet Under by Smash Into Pieces. Our 10 points go to Air by Marcus Martinez. And finally, our 12 points go to Tattoo by Lorraine. 12 poäng till Lorraine, alltså från Australien. Och då ska vi till Tyskland faktiskt. Alexandra Wolfslast, guten Abend. Hello, lots of love from Germany. Fantastic artist, fantastic show. Thank you so much. May we have your points, please? Yes, it was a hard decision, but our 8 points go to Where Did You Go by Kiana. Our 10 points go to Air by Marcus and Martinez. And finally, our 12 points go to the fabulous Lorraine and Tattoo. Ännu en 12 till Lorraine och Tattoo, alltså från Tyskland. Och vi är framme vid det sista landet som ska fördela ut sina poäng, och det är Spanien. Hola España. Buenas noches, Suecia. Congratulations, because always the Melo is the best, so amazing artist and amazing songs. Gracias, muchas gracias. May we have your points, please? There we go. 8 points go to Air by Marcus San Martinus. 10 points go to 6 Feet Under by Smash Into Pieces. And finally, 12 points from Spain go to Tattoo. Lorraine får alltså Spaniens 12, och det är vår sista internationella jurygrupp. Och då har hela den internationella jurygruppen sagt sitt, och då ser ställningen ut som så här. Att på tredje plats har vi Paul Ray med Royals. På andra plats Marcus Martinus med Air. Och på 2824 bidrag skickades in. 12 tog sig till final. Och här sitter de nu. Ni har gjort vad ni kan. Ett stort tack till er. Nu är det dags. Koran vinnare som ska representera Sverige i Eurovision Song Contest 2023 i Liverpool senare i vår. Och det är ni där hemma som kommer att avgöra det här med era röster. Så här ser ställningen ut just nu efter att internationella juryn har delat ut sina poäng. Era röster där hemma har vi nu omvandlat till poäng, och det är alltså den totala poängen från alla er 8 tittargrupper som vi nu ska redovisa. Och vi kommer att dela ut era poäng till ett bidrag i taget enligt ställningen ni ser i bild, och vi tar det nerifrån och upp för att göra det lite extra spännande. Och det betyder att vi börjar med att dela ut poäng till Nordman med Släpp alla sorger. Släpp alla sorger med Nordman får 36 poäng. Never Give Up
med Maria Sur får... ...37 poäng. Rhythm of my show med Tone Sekelius får... ...5 poäng. On my way med Panetos får... 25 poäng. Where you are, Savajan med Jon Henrik Fjällgren, Ark North featuring Adam Woods får... 58 poäng! Och det betyder att de går upp i ledning. Inte riktigt, men nästan. Det är en bit kvar. Det är... Ibland vill man göra det mer spännande än vad det var. Nästa bidrag som ska få poäng av svenska folket är One Day med Mariette. Som får... 16 poäng. Where did you go med Kiana? För 39 poäng. Mer av dig med Theos. 36 poäng. 6 feet under med Smash Into Pieces form. 59 poäng. Och nu är de faktiskt i ledning på riktigt. Jag ser det här på min skärm, nämligen, som jag glömde titta på lite tidigare. När jag gjorde huvudräkning i huvudet. Nu ska svenska folkets poäng delas ut till Royals med Paul Ray. Den får... 1 poäng. Då är det så här att 10 bidrag har nu fått sina poäng och vi närmar oss ett avgörande. Så här ser det ut just nu att Smash Into Pieces är i ledningen, men varken Marcus och Martinus eller Loreen har fått sina poäng från er tittare. De här 2 bidragen har alltså fortfarande chansen att utmana Smash Into Pieces som leder just nu. Och ett av de här bidragen kommer att vinna Sångfågeln och få representera Sverige i Eurovision. Det näst sista bidraget som ska få sina poäng är Marcus och Martinus med Air. Marcus och Martinus med Air får 67 poäng. Nu ska det avgöras. Här, det står alltså mellan Marcus och Martinus som leder och Loreen som ännu inte fått sina poäng. Blir det Marcus
Och Martinus, eller blir det? Snart vet vi vem som vinner Melodifestivalen 2023 och alltså kommer att få representera Sverige i Eurovision Song Contest i Liverpool i maj. Och jag inväntar den slutgiltiga siffran från svenska folket. Och det här, det är ni där hemma har valt att ge Tattoo med Loreen. Vinnaren av Melodifestivalen 2023 är